byn och vilket jävla pulsvrak kommer slå till härnäst. Säg på fan. Jag ska ut på en patrullering. Kolla läget. Men först måste jag äta upp mina bostongurkor. Att man råkade för en olycka. Ho. There's no one feeling a good look ahead. Va? Nej. Jaha, tror jag nog. Hej, hej! Nej, men hallå! Spirits and change? Ja, väldigt fin sten du har liggande där. That's my rock, man. Vill du ha lite växel? Yes. Ja, jag har inte växel, men jag har den här Sony Ericsson. Thank you. Jag har växel. Tack mig. Thank you! Känner du möjligtvis igen de här? Nej. Precis vad jag misstänkte. Det är du som snutt den förbannade gräslöken, eller hur? Puss på han! Det är Sherlockens feber. Välkommen. Tack ska du ha. Det står här i min journal att du blir attackerad av ett djur av tigerkaraktär. Ja, det stämmer. Det är tragiskt. Jag läser här också att du har problem med analklåda. Ja, det stämmer också. Fredagkvällarna brukar vara lite extra kliiga om du står med mig här. Gör inte. Har du haft några andra symptom under veckan? Ja, jag brukar få en liten tillväxt av champinjoner i ärslet. Det är tyvärr så att du har fått tigeran och skrivs i rektus brius seus klåda. Ja, men gud vad hemskt.
Det är väldigt dödligt i Sydafrika, men här i Sverige. Det dör faktiskt en person varje månad. Ja, men gud vad hemskt. Jag måste nog ta och undersöka det på direkten. Får vi brallorna? Ja, det får vi väl ta och göra. Wow.